Hej! Jag har tänkt på en sak. Hej då, jag går nu. Jag är världens sämsta vloggare. Jag kan inte komma på något originellt. Hej då! Det kan inte bara vara jag som har tänkt på att musik idag bara handlar om sorgliga saker. Det är antingen hjärtekross, det är att du mår dåligt hela tiden, att det alltid regnar hos dig, eller bara att allt är grått och tråkigt och du hatar allting. Och jag tänker att det borde finnas en koppling till att musik idag är negativ. Och att människor idag är negativa. För att förr i tiden, kommer ni ihåg, då var det typ bara en massa glada låtar som spelades. Kommer ni inte ihåg? Nej, jag tror inte det heller, för jag frågade några i min simgrupp idag. Jag bara, gud, den här låten är så himla bra, har ni hört den här? Kommer ni ihåg vad den heter? Och så sjöng jag lite på en så här gammal låt. Det var något så här, du. Kommer inte ihåg. Och de bara, va? Vad är det för låt? Så sjöng jag lite till. Jag bara, du. Den här gamla låten som alla har hört typ. Du. Och de bara, nej, vi har aldrig hört den där. Och jag bara, kan inte ni några gamla låtar eller? Den här har ju typ alla hört. De bara, nej. Och de här två sakerna har fått mig att tänka och fått mig att inse att världen behöver lite lyckligare musik. Och därför tänkte jag idag spela upp några låtar som jag tycker att alla måste höra. Som alltid gör mig så himla glad. Nu kör vi! Och det här kommer bli en liten cringy dancing home alone edition. För det är ensam hemma och då dansar jag med cringe än vad jag vanligtvis gör. Enjoy! Wake me up before you go med Wham. Eller säger man Wham för att du utropar säcken. Ja, ni fattar grejen. Wake me up before you go. Walking on sunshine, Katrina and the Waves. Don't stop believing med Journey. Celebration, Cole and the Gang. Footloose med Kenny Loggins. Don't feel like dancing, Swizzler Sisters. Don't feel like dancing. Girls just wanna have fun med Cyndi Lauper. I wanna dance with somebody med The Queen, Whitney Houston. Uptown Girl med Billy Joel. Jag heter Beatrice, men Billy Joel. Varför pekade jag på mig själv? Come on Elaine med Dexys Midnight Runners. You can't hurry love. Nej, jag ska inte sjunga det. You can't hurry love me, Phil Collins. We built this city med Starships. We built this city. We built this city on rock and roll. September med Earth, Wind and Fire. Och sist, för att jag tänkte att vi avslutar på en not som alla har hört någon gång kanske, hoppas det. Wannabe med Spice Girls! If you want my future, forget my. Det här var alla låtar som jag hade att dela med mig av idag. Jag hoppas ni tyckte om den här videoidén. Om ni vill ha fler så tryck på gilla-knappen så vet jag. Och då kan ni skriva också typ vilken kategori ni skulle vilja ha. För nu var det typ så här: glada låtar som alla borde ha hört men kanske lite gamla. Men jag kan ju göra typ de bästa romantiska låtarna, de bästa throwback-låtarna, de bästa sorgliga låtarna. I don't know, ni kan ju ge förslag i kommentarerna. Och så kan ni också ge videoförslag i kommentarerna. I would need, jag skulle vilja veta vad ni vill se. Comment down below. Och så ses vi nästa söndag med en helt ny video. Hej då!